Hej och välkommen till Digitala Rutan. Hoppas ni har en fantastisk dag. Idag ska vi ta och diskutera lite kring ämnet bredband. Hur snabbt bredband bör man ha? Mycket nöje. Okej, jag vill bara inleda med att säga att nyligen så nedgraderade jag från 250 megabit till 100 megabit. Och jag upptäckte en väldigt intressant sak. Att trots att mitt internet blev teoretiskt och tekniskt sett 2,5 gånger långsammare, så märkte jag absolut ingen som helst skillnad. Jag menar, om du har en person som springer 2,5 gånger snabbare än dig, eller om du gör vad som helst 2,5 gånger snabbare, så bör du ju märka en skillnad. Men när det gällde internet så märkte jag ingen skillnad, vilket fick mig att börja fundera lite grann. Jag började läsa lite om bredband och hastigheter och teoretiska hastigheter. Och så insåg jag en sak, att oavsett hur snabb internetuppkoppling du har, så har det ingen betydelse om till exempel inte YouTube låter dig utnyttja den kapaciteten. Det vill säga att om jag till exempel vill kolla på YouTube, så är det ju faktiskt inte begränsningen på mitt bredband oftast, utan det är begränsningen på YouTube, hur mycket bandbredd de delar med sig. Så min poäng är att även om du tittar på en hemsida, den kommer ju inte ladda 2,5 gånger snabbare. Och även om den hade gjort det, hade du märkt en skillnad? För hur lång tid tar det att ladda en sida nu för tiden? Det är ju en sak när vi gick från, jag menar rent teknologiskt, när bredband och internet, när det gick från att vi hade en megabit till att vi gick till 10 megabit. Men sen där 10-100, där tror jag gick en slags magisk barriär. I alla fall för hur snabbt internet vi behöver. Jag kan säga att jag märkte ingen som helst skillnad vad gällde Netflix, vad gällde YouTube, vad gällde att ladda hemsidor, när jag gick från 250 megabit till 100 megabit. Jag tror i princip att de enda som faktiskt nyttjar 250 megabit och högre hastigheter, det är människor som laddar ner väldigt tunga filer, filmer och spel. Men på tal om spel, jag har även läst att även om du har 1000 megabit, så påverkar inte det din ping. Så för de som spelar online har heller ingen betydelse. Jag skulle därmed rekommendera att du skaffar 10 megabit upp, nej förlåt, ner, och 10 megabit upp. För jag antar att du inte laddar upp så pass mycket och inte så här stora filer att du behöver en snabb hastighet. Däremot om du är någon som jag, som kanske laddar upp mycket YouTube-videon, då kan man nog rekommendera att du även har 100 megabit upp. För de som undrar förresten, hur snabbt är 100 megabit? Det enklaste är att du tar 100 megabit och delar på 8. Det är det bästa sättet att veta hur snabbt det är. Men oavsett, megabyte och megabit, två skilda saker. Olika sätt att räkna saker på. Men för den här videon så vill jag bara rekommendera att jag tror att för de flesta människor 100 megabit räcker i princip för allting vi kan tänka oss behöva i alla fall under 2018, 2019 och de närmaste åren. Hoppas ni tyckte den här videon var hjälpsam. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Och så passar jag på att önska dig en trevlig fortsatt dag. På återseende.